LAS-uppgörelsen mellan Svenskt Näringsliv och tjänstemännen i PTK rörde upp starka känslor förra året. LO ställde sig utanför men vill nu börja förhandla igen. Nu handlar det om omställningsstödet som riskerar att bli sämre för de som står utanför överenskommelsen. En städare i Västra Götaland vände sig till facket efter problem att få ut rätt lön. Hon hade dessutom blivit sparkad av arbetsgivaren per telefon. LO-TCO Rättsskydd hjälpte städaren och stämde till tingsrätten. Arbetsgivaren ska nu betala 20 000 kronor till städaren. En fastighetsskötare i Värmland var ute och klippte gräs när en man attackerade åkgräsklipparen med yxa. Fastighetsskötaren blev chockad men inte skadad.